Hej och välkomna till Sundhult. Nu tänkte jag göra en påminnelsefilm för oss själva om hur vi ska fästa eller hur vi kan göra avslut för stängsel utan att använda några verktyg egentligen förutom en hammare. Det jag ska göra det är att ta en sån här 2 mm stängseltråd och göra ett avslut mot den här stolpen. Och då kan man ju trä igenom en sånt här isolationsrör som man lägger runt stolpen. Eller så kan man välja att ha en hörnisolator eller äggisolator. Den är ju lite äggformad. Och jag tänkte använda den istället för den här. Men man kan ju spika fast den runt stolpen här och dra tråden igenom. Men det finns de som säger att det kan nöta igenom själva isoleringen här, gå in i stolpen, att det inte håller så bra. Gör man med den här, då hamnar den en bit ifrån stolpen när eltråden går så här sedan. Och det kan ju hända att man får göra någon koppling mot tråden för att komma vidare till nästa eller så. Men vi tänkte prova att använda den här. Den går ju också att använda som en hörnisolator då. Där man fäster en tråd in till stolpen och sedan så låter man tråden löpa igenom så här. Och det är väl så den främst är tänkt att använda. Vi brukar använda ett veperör där vi har markerat vilken höjd som blir bra. Den fäster vi med en krampa och en hammare då för att få den i rätt höjd här. Slår jag bara in den lite grann. Det här kan ju vara en tråd som kommer hela vägen långt bort ifrån här nu då. Och så kan vi bara dra igenom den här. Och så drar vi runt så att vi har lite att jobba med här på denna sidan. Här så går vi över och sen viker vi ner ett skarpt så. Så drar vi tillbaka den så att vi lätt kan komma igenom med den här änden här. Och sen så drar vi ihop det igen när vi väl har kommit igenom där. Så vi kan spänna åt det ordentligt. Så går vi över och så går vi ner. Och när vi kommer hit så vinklar vi så att vi får som ett handtag, en vev emot oss. Och så ser vi till här så att vi kan snurra till den ordentligt och snyggt här. Och sen vinklar vi ut handtaget som vi har gjort så på det sättet. Och så bara drar vi av det så har vi fått att det sitter bra där. Om vi tittar på hur vi ska fästa in äggisolatorn. Det här skulle kunna vara i ett hörn. Och då kan vi låta tråden komma och gå igenom här. Tänkte vi skulle se hur vi kan fästa den här då. Nu har jag ganska lång tråd här men vi jobbar med den så får vi se. Vi drar igenom här först. Så långt som vi vill ha den. Kan vi ta den ganska nära så tänker jag. Vi ser om vi lyckas med det. Så går vi upp. Så går vi ner. Så att vi gör en liten båge runt den. Sen går vi tillbaka. Och när man går tillbaka genom det här hålet här så kommer här, nu har jag som sagt varit ganska lång sträcka. Men när man kommer här så är det ganska bra att göra det med ett ganska snabbt knyck för att få det att dra åt ordentligt. Gå tillbaka och så går vi runt. Och nu så gör vi vårt handtag här igen. Och sen när vi tycker det är nog så vrider vi ut handtaget. Och sen så
snäpper vi av. Så har vi gjort en ordentlig infästning där för den. Och då kommer då den andra tråden igenom. Så. Och så gör en båge över. Upp. Igenom. Sen är det den stora grejen här. Få till ett bra knyck här. För då låser den så bra som möjligt. Så. Sen går vi hit. Och gör vår vev. Så att vi kan. En vev med handtag där. Så att vi kan få en bra avslut här. Så. Så behöver det bara vara några varv. Så där. Och sen gör vi, vinklar vi veven utåt. Och så vrider vi så här mot oss. Så går den av. Så har vi fått en bra anslutning där. Tills nästa video så säger vi hej hej från Sundhult.